Jag har alltid en lapp med mig. Ja, det står här, Sverige förlorar en mjölkbonde per dag. Det är ju för jävligt. Varannan mjölkbonde har försvunnit på 10 år. Det här är ju en stor debatt om vad man ska göra för att rädda dels bönderna men också vårt öppna landskap liksom. Det här kom du inte på när du tittar på Bonde söker fru i veckan då, eller? Nej. Nej, jag tänkte åka till centerstämman och ta det här idag. Men, ja, gör det. Men jag har ju naturligtvis en lösning med mig. Det är bra. Eller det är inte jag, det är faktiskt min bror som kom upp med den här idén. Och det är då att, för som det är just nu så kör ju Ica och Coop så här små, att man kan lägga till en krona till bönderna. Men det tror jag inte kommer att hålla i längden. Så då tänkte jag istället att vi i Sverige älskar ju mjölk och vi älskar spel. Så du tänkte att man kan numrera alla mjölkpaket och göra ett mjölklotteri. Och vad kan man vinna då? Ja, pengar. En livskonsumtion av mjölk. Ja, precis. Kanske det. Man kan ha numret längst ner i botten och så när man har druckit upp så tittar man så här. Nej, men jag vet inte. Det är värt att fundera vidare på, tycker jag. Jättebra idé, men skulle det funka så att det var en dragning varje vecka? Du har inte tänkt så långt. Ställ inte så mycket frågor. Nej, okay, men jag tänkte liksom att det här, alltså, Svenska Spel, de gör en vinst varje år på 4,7 miljarder. Mm. Så att det finns ju pengar här som bönderna kanske kan få. Ja, just nu pratar du om två saker som är så här, spel är för mig är lite djävulen. Ja. Ytterligare en sak som ruinerar väldigt många människor. Mm. Och mjölk är någonting jag också ställer mig väldigt... alltså djurhanteringen idag, hur vi väljer i oss någonting som är till kalvar, vad det gör med våra kroppar. Mm. Kanske vi ska ta ett extra varv med liksom de gamla reglerna vi har, vad som är bra för kroppen och inte. Så känner att vi på kollisionskurs här? Ja, jag känner inte riktigt att jag är med i det. Det här är en sån diskussion jag verkligen kan prata men länge. Men du gillar öppna landskap? Ja, och jag gillar att ta hand om djur, det ekologiska tänket. Det är snarare ditåt vi ska. Att om vi drar ner produktionen så finns väldigt lite, men det vi har tar vi väldigt mycket hand om. Är lite mer på rätt väg än den här överkonsumtionen vi har av allt med djur. Men Roger, jag tänkte på en sak. Alltså, i vår familj har vi haft mjölkproteinallergi. Du finns inte den längre, men det vande vi oss vid, så att säga. Det vi märkte under den perioden och de åren, det var att det bara har exploderat med olika alternativ, så att säga. Olika, det finns, det är svårt att hitta vanlig mjölk. Ja, men så här, vi körde ju havremjölk och det finns ju olika, alltså soja och det finns allt vad det är och så där. Det måste väl säkerligen vara en orsak att folk har upptäckt andra saker kanske. Jag är ledsen, jag har försökt verkligen att dricka havremjölk och sojamjölk, men det går inte. Men varför inte dricka vatten? Alltså en människa ska inte dricka, bara om man tänker också vad man får i sig i alltså socker och kolhydrater, kalorier och onödiga, alltså det onödiga med att drick vatten, ät mat. Fast, alltså vi behöver inte dricka mer. Det låter så hårt. Kalk eller kalcium. Alltså det där är så. Jag har inte druckit mjölk på så länge. Jag kollade nyligen. Jag har jättebra järnvärde, jättebra kalcium. Jag äter inte kött, jag äter inte kyckling. Alltså det handlar väldigt mycket om kunskap. Vad man kombinerar för att få det fullvärdiga proteinet, för att få de fullvärdiga mineralerna och vitaminerna. Och det finns väldigt mycket i andra produkter. Men tror ni att det är så då? Oavsett nu det som du berättar, är det så att vi har blivit mindre intresserade av mjölk, eller vad kan det vara som jag var inne på tidigare? Är det så att liksom du gillar att dra ett par glas på kvällen? Ja. Nej, jag är mjölktorsk. Alltså. Och jag vet att Sanna har ju rätt. Vuxna människor behöver antagligen inte dricka mjölk. Ja. Men det är mycket vi inte behöver. Ja, det är sant. Som vi gör ändå. Kör du rent eller är det O'boy i? Rent. Ja. Rent. Och Skogaholmslimpa. Ja. Har du någon mjölkdrink att bjuda på? Eller? Ja, det kommer. Mässar över några. Jag menar inte att vara liksom så hård antingen eller. Men jag tycker att det är väldigt viktigt att vi frågar sätter det som vi tar för givet. Att såhär, så är det ju. Alla bara, du vet, äter det här eller dricker det här och det är en liten förslapphet, alltså då får vi just det vi behöver. Men om man öppnar upp, för som det är nu, den överkonsumtionen som är i världen och vad som håller på att hända och den djurhantering som är, det funkar inte. Vi kan inte leva som vi gör. För miljön skulle, för våra kroppar skulle, för väldigt mycket annat, för djuren skulle framförallt. Men, men mitt mjölklotteri skulle ju även gå till ekologiska bönder. Ni får debattera där ute. Tack snälla för att ni kom hit idag. Tack. Drick mjölk. Ja, jag gör det. Yes, men vad var min idé då? Underbart att ni kom hit igen.